Åh, så står den där jävla ärtsoppan och torkar in i köket också. Det där har jag inspelat och det ska man slänga in helt random i mitt... Jag ångrar nästan att jag fick med det där. Det gör du inte, nej. Gott folk, välkomna ska ni vara till ett helt... Åh, det är den här! Nej! Välkomna ska ni vara till ett helt nytt race som vi tydligen har kört innan. Någon försöker köra... Nej, gammal hål. Ja, men spratt. Nej! Jag kommer inte fram! Det är såna här kartor man inte ska ligga först. Eller ha kontakt på... Hej, Whippet! Eller ha kontakt på... Varför körde de bakåt? Ja, det vet man inte. Tunga upp. Nu fick jag såhär jävla motorjäveln bara dog. Glöm inte att lämna en tumme upp nu. Lämna den hårdare. En tumme upp för att jag är dålig. Ja, det är den här jag vann över dig på. Sämst. Den här jag vann på dig, tror jag. Ja, den har du vunnit över mig på. Och hopp. Ja, men gammelsmurfen då. Jajamän, gammelsmurfarnas konung har kommit tillbaks. Ja. Det har han faktiskt. Han är inte bara blå, han är grön också. Absolut bästa historien. Nej, det var det faktiskt inte. Gammel smurfen är tillbaks! Oj, det fick jag honom. Stig av nu! Nu körde Sig in i mig. Det var inte som... Jag lyckades sabba lite för Croft Crew. Jag är nöjd. Nej! Men hur i helvete lyckas ni köra på mig hela tiden? Ja, det är inte så svårt. Du är lite bred. Åh, fy! Flaskhals! Vad otur jag har! Det är inte otur, det är dålig! Du kan testa det här racet själv om det är så jävla lätt. Om du tror snygga! Att det är... Uh-oh. Snälla, snälla! Och det här stuntjumpet alltså, fy fan! Bra, åt Fanders ballongvisp, murf, gaffel, trucks, kaffekokar, ballong! Du tänkte säga balle där. Jag missade checkpointen! Du tänkte säga kaffekokar balle. Ja, det gjorde jag tänkte. Jag tänkte om jag var lite snäll i munnen. Jag är inte den som svär jättegärna när vi har barn som kollar faktiskt. Det är jag faktiskt inte. Din mamma är barn som kollar. Din mamma är... kollar aldrig. Jag är arg nu, Figgen. Det är du faktiskt. Jag försöker hålla mig väldigt... Och så fuckar han för sig själv! Alltså, folk som krockar och fuckar mest för sig själv. Jajamän! Mm. Din mamma med sig själv. Nu ska vi se. Nu är det något som är framför mig här. Nej! Fick jag... Åh. Jag försökte göra framåtvolt med snurr. Fattar du vad jag menar? Jag fattar vad du menar. Oh shit. Är det någon annan som fattar vad jag menar där? Skriv i kommentarerna. Ni får en dag på er. Oj, vad elakt. Är okay, det taken eller? Nej! Nej! Snurr jag fick. Helt utan extra kostnad. Snurr jag fick. Det vet inte jag. Nej, har du ingen aning om. Jag tror att man ska ta det lite lugnt i såna här race, Whippet. Andas mycket. Mycket luft. Gör det, Whippet. Det går säkert jättebra då. Vem är det som ligger framför mig här? Det är en grön bil och så är det Figgen som snurrar. Figgen, du snurrig dörrade! Ja, snurrig dörrade, men det är ganska bra. Vad fan ställer du där dig för? Kolla vad många folk som... Oj. Oj. Vad dåligt. On the count. Och jag menar allvar. Det var det. Nu är inte Whippet känd för att mena allvar, men nu gör han det verkligen. Jag är tomme fan inte ens i mål. De går in mål här nu. Ja, femte plats, sjätte plats. Jag är på åttonde. Eller fjärde menar jag. Jag är på trettonde plats, Figgen. Sug på den. Nej, det vill inte. Jo, gör det nu. Det är för att folk kan inte ge fan i att putta ut mig. De måste bara... Sjunde! Åh, så står den där jävla ärtsoppan och torkar in i köket också. Det där har jag inspelat och det där ska man slänga in helt random i mitt... Jag ångrar nästan att jag fick med det där. Rally. Ja, det här till rally. Nu kör vi inte gitarrspelare, nu kör vi standard. Mm. Number of laps. 2. Sedaner. Nej. Kupéer. Ja. Klar. Off. On. Nu kör vi. Confirm. Settings. Jajamän. Och här är en jävla uggla som är med! Såg du ugglan? Nej. Och så är vi tillbaka igen! Jajamän! Wild Card 5 heter den här banan. Åh, det här ser bara jobbigt ut så fort jag ser den. Varför valde jag... Nej, det vet inte du. Den här banan. Varför får jag starta först? Nu kommer jag bli mest fuckad av alla. Nej, jag får också starta först. Först! First, Figgen! First! First! Jag missade checkpointen! Nej, det gjorde jag också tydligen. Men jag åker ett till varv, det är lugnt.
jag respawnar här. Jag missar den där checkpointen. Du och alla andra. Nej men, hur fan kunde jag missa den där checkpointen? Den första är, du måste vara precis på. Oj! Jädrar du! Oj, vad de exploduttade där! Ja men gammel hål! Ja men sprut! Oj, jag vet inte vart jag ska. Nej, du vet inte. Du ska runt i ett jävla hål. Runt i ring, hoppa runt i ring. Nu kör jag väldigt snett. Uh-oh, here comes trouble. Uh-oh. Ja, den går inte riktigt så, men... Nej, det gör den faktiskt inte. Jag förstår vad du menar. Kan hända att jag välter där. Nej, så är det en buske! Nu välter vi internet. Vad har jag sagt om buskarna? Snälla jävla trattrarsel! Sluta köra in i mig! Jag vet att det är ett race och folk får köra in i varandra. Annars hade jag kunnat valt någon contact. Men jag skojar bara lite. Eller blir deprimerad och upprörd. Det jag menar inte allvar. Ja, men gammel hål! Käft! Hur gammal är du egentligen? 15? Whippet säger alltid till mig. Väs att du är 15. Kristin Karsperson! Vad gör du här? Det vet jag. Nej, vad gör jag där? Vad gör jag där? Vad gör Göran då? Vad gör Göran då? Vad gör Göran då? Då har han öppnat en 3-5. Vad gör Göran då? Vad gör Göran då? Då har han öppnat... Jag kommer inte upp. Då har han liksom bjudit in 3 stycken vässlor från Hässleholm. Jag kom inte upp, figen! Din mamma är en vässla. Så var det någon jävla truck som puttade ner mig precis när jag skulle köra upp också. Jag ligger sist! Ja, jag ligger 9, så det är ingen fara. Jag kom. Du kan inte jämföra 9 med 21. Nej, men jag kommer inte upp här, figen. Jag tror inte att du lyssnar med huvudet. Det var någon som körde över mig och körde rätt ut för stupet! Jag gråter, Whippet. Jag kom fram! Det är inte målet som är huvudsaken, utan resan dit. Det är din mamma som är huvudmålet. Åh, fy fan. Det är www.kränkt.nu. Du är en kränkt vässla. Det är vad du är. Nej, det var din mamma som var en vässla. Nu lugnar vi ner oss med djurmetaforerna. 2 uttrar. Ja, nu går jag framåt här. Det gör det. Yes. Woohoo! Kolla nu! Kolla på det här! Slip. Det ligger 12 istället. Kolla så grym jag. Nej, folk kommer inte upp. Folk kommer inte upp för de har inte custom. Nej. Bara en sån sak. Ja, det kände jag också att jag hade väldigt svårt för att komma upp. Putta på mig då! Putta på mig! Kommer inte du heller upp? Nej. Har du inte heller customs? Nej, det har jag inte. Ett sätta customs. Bara så ni vet det, föräldrar som sitter hemma och lyssnar. Ja, men RAGGE! Alltså, det är bara att vänta in DNF på den här. Jag är ganska trevlig mot föräldrarna så att jag säger vad jag menar. Ja, men lite trevlig mot din mamma. Va? Nej, du hörde inte vad jag sa. Nej, så var det någon som körde! Din bus! Och så nära. Alltså, kaoset här. Kan du få slipstream på dig nu då, Raggebus? Ge mig slipstream! Hej, Whippet. Jag är... Så nära på att komma. Jag står uppe på kanten här. Tydligen så ligger jag etta. Fast det gör jag inte. Det gör jag inte. Ah, Kraftpro! Jag gick ju inte etta, men jag skulle gärna vilja göra det. Förbannat också! Jag kommer DNF-a så jävla hårt. Nej! Alltså grejen är den att Figgen, för att kunna komma upp där så måste du göra som jag gjorde förra varvet. Att du... Är det 2 varv? Ja. Jag har inte kommit upp första gången. Nej, det kom Kryotech in i 2. Han kom in i 2. Han kom in på andra plats. Hej, Whippet. Hej, Figgen. Titta vad snäll jag var mot dig och inte krockade in i dig. Jag var så jädra snäll mot dig där. Varför det? Därför jag krockade inte in i dig. Ja, men du hade ju inte tjänat på dig själv. Nej, jag vet. Nu körde du rätt ner där igen. Ja, men det var Craft Pro. Ge mig slipstream. Åh nej, Jeja, kom upp! Ja, man får mer fart. Det är inte bara jag som inte kommer upp. Man får mer fart genom... Jag är på första varvet, Whippet, och då ligger jag på 12:e plats. Jag ligger på andra varvet. Och jag ligger... Jag vill bara komma upp för den här förbannade... 13. Oj! Chicken kommer inte ens upp. Kommer inte ens upp. Fy fan, vad dålig fart. Jag tror jag får ta och göra en sån här fuling nu och så ta jättemycket fart här.
Ja, hej, hej! Hej och välkomna till GTA! Visste du att han skulle säga så, fick en? Jag misstänkte. Det gjorde jag. Ja, det gjorde jag verkligen. Fan, vad trevligt. Mm. Det är lite deathmatch här. Mm. Det är deathmatch. Vi syns på radarn. Vet du. Fett, det var vapen du har lagt ut här. Nej, men det går ju att trycka på hur bakom en kant, liksom. Kul. Du måste ta skydd. Ah! Förbannat! Nej! Ja, äckliga röda. Det är softis! Då kommer han bort ifrån liksom. Nej, vilket trattskap. Nej, ofta han fick dig och så stod och sköt mot dig. Ja, vi båda. Fy fan, vad dåligt. Ah, så trattigt. Med rifflet dessutom. Ja, precis. Ska vi köra first person? Kanske är först utan. Nu har vi redan kört lite, tänker jag. Tycker du om? Åh, jävlar. Oh! Sug på den, din gamle svärdig. Jag har ju bytt mus här, så det... Figgen! Han är livbar! Utan sens. Där har du, ja. Kan man ju också skylla på om man vill. Det är inte samma sens i den här. Figgen! I hear ya! Bam! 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 Kände du? Kände du? Det är någon bakom dig, Figgen, bara så vet du. Softie säger det. Ja, Softie säger över dig. Det är han. Hej, Figgen! Like a pro! Like a pro, no! For the very first time! Nej, fiskhål! Där har du inte mycket HP kvar, alltså. Fisk. Ja. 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 Oj. Ja. Vem fick det? Du. Jävla tratt! Nej, Figgen! Åh, oh, jäklar. Jag har sista killen på vippen. Ofta du kom där från sidan. Ja, Adda. Ha? Det vet du, Bosse. Ofta. Jag har ingen vapen. Sluta med det här. Jo, det hade jag fan med. Nej! Aj, aj. Tycker du om? Nej, för fan. Nej, nej. Nej. Du ser ifall vi hittar något jävla vapen här någon gång, då. Nej, inte när jag laddar om. Ja, det där var dåligt. Vad fan är ni? Vi är på bestyr. Vi är på väg. Vi är laddade. Vi är coola. Greta. Nej. Oh fuck, jag hoppade rätt. Du som du sprang in i gränden. Ja. Du sprang förbi. Ah, min kula! Ja. Fuck dig! Fuck dig! Mm. Hur mycket har du kvar där? 25%. Ja, ah, äckelröv. Det säger man inte. Jo, oh, det säger man. Fick han! Men Figgen, vad gör du? Vad gör du, Figgen? Jag dödar dig. Hur i helvete då? Du missar ju som en gammal kokstryk. Gammal kox. Gammal kox. Oh, lägg av nu. Figgen! Kom inte upp bakifrån nu som ett litet jävla råtthål. Små, små råtthål kommer alltid upp bakifrån. Det vet vi sen gammal. Ja. Weep it. Ja, jag hör dig. Weep it, weep it. Och med hand bakom här nu. Nu sitter jag ju som en, sitter jag fast här mellan sten och ett hållplats. En sten och en hållplats. Ja, men. Okej. Okay. Between nice. A rock and a hard place. Har du aldrig hört talas om det där? Nej, uppenbarligen inte. Nej. Nej. Aj, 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 aj. Jag hör dem. Ja, oh, där kom han. Jag visste det. Jag sitter fast mellan er två. Det här är så jävla tattigt. Åh. Oh. Ta Figgen, ta han! Ja, ta mig inte, Figgen! Ta, kom och ta mig långt härifrån. Nej! Fan, så fick softis den! Nej, men... Ja, Figgen, jag hade bara faktiskt kanske 20% efter att du sköt på mig. Jag hade liksom ingen möjlighet att ta mig därifrån riktigt. Trevliga vapen. Ja, men så tar du västen! Nej! Shotgun rätt i ögat. Hur i helvete är det möjligt? Du hacksar som ett jävla... röv. Du siktar som... Jag har sett hur du siktar i CS. Det har du gjort, ja. Jag har sett hur du siktar i CS. Ja, och du har ändå 1000 timmar i det här spelet. Nej, gud. Nej, men du är inte här. Brrrr. You ended the killstreak of Figgen. Ja. I think so. Nej, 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 nej. Åh. Tycker du om? Nej. Inte? Nej, jag gör inte det.
Icke det, nej. Jag hör dig! Då, men jag har ett annat ratt också. Jag ser dig fan inte. Jag ser dig. Nej, men softis! Du har blandat ihop oss. Ja. Okej. Det sjuka är ju att... Nej! Boom. Du riddlar mig! Jag riddlar dig. Alltså. Jag ser ju fan inte ens det fingret. Hur fan fick du in den men där? Men hur i helvete kan inte jag få dina killsen när jag skjuter så in i helvete börjar i ryggen, figgen? Därför jag har body armor. Aj, aj, aj! Hade jag med. Hjälpte föga. Ja, headshot är det ju ganska hårt. Ja, hört. Hört. Nej, men! Oj, vad du passade. Arrel! Rökelsebarn. Rökelsefisktrattkorv. Nice. Prutt. Nej, men du... Nej. Ah! Men alltså, allvarligt talat, det är det jag menar. Hur kan du tåla så jävla mycket skott, figgen? Body armor, säger jag. Ja, men vadå body armor? Har du plockat upp den hela tiden, eller vadå? Ja, jag inte... Varenda gång, varenda sekund du är med i spelet så plockar du upp en body armor. Ja, men har ju spelat quick. Det har du gjort, ja. Och där plockade man faktiskt upp body armor, så det gäller i det här spelet också. Ja. Jävla häxor, alltså. Jävla beskyllningar. Ja, men vad fan, jag står liksom ovanför dig, träffar dig i huvudet, i munnen träffar dig. Ja, i munnen. Du träffar nu, rätt i nu munnen. Nu träffar jag dig i munnen. Ja, men du träffar ju kropp och inte huvud. Åh, käft. Kommer till en GTA killmontage. Så där, då är vi tillbaka. Mm. Ja, nu vart det en annan här. Och pickadoller! Ja, det var nu. Varför får vi börja med pickadoller? Och det var det som var forced på den här banan. Vänta nu, nu är det någon som är bakom mig här. Är det bara jag som är first person? Nej, det är camera lock här på first person. Fan, jag kan ju inte ens gå ju. Laggar det fel? Nej då. Nej. Varför hoppar jag tillbaks två steg när jag gått fram ett steg? Det vet man inte. Ja, det vet jag inte. Nej, ja, men händer! Hur fan fick jag fram händer där? Men tydligen så byter man inte vapen med sifferknapparna i det här spelet. Döda din gamle röv! Oh, slän! Fuck me, beautiful! Vad hände där? Du bara kommer fram och lappar till mig, liksom. Ja då. Hur känns det då på en skala från 1 till 10? Det känns inte så bra. Nej, på. Vadå? Ficka! Nej, din gamle skabb! Fick du honom på... Fick du whippet med att slå i hjärnan? Ja. Nice. Oh! Snippa! Snippa! Kan de lägga ut snoppen och snippan på SVT så kan man fan säga ett GTA-avsnitt. Oj, ja. Åh, fan, figgen. Kom inte fram och slå mig nu. Åh, för fan, vad äckligt det där var! Jag rullade i first person! Aj! Du är ju ihålig, ditt gamla... Ja, men tänk på hur mycket du har skjutit mig. Den här banan jag tror jag dödade Whippet med baseballträ en gång. Ja, det var det faktiskt. Med gaffeltruck. Var det inte det du gjorde nyss med? Nej, då var det bara... Han lappade till mig med en... händerna. Jaha. Ja, men död då! Dö! Nej, fan! Det är omöjligt för person! Vad fan! Nej! Alltså jag trodde det var alltså att man one-hittade med typ såna. Aj, fan. Det är du one-hittade mig i alla fall, Figen. Ja, men du var ju så... Ja, jag var säkert väldigt skadad. Ja. Utrapp. Ja, jo. Det är sant. Gud, vad ni skjuter nu. Nej, så nära! Men ändå så långt bort! Ja, jag har försökt ta armorn. Nej, men så kommer nästa tratt. Åh, lille! Lille katt! Lille katt! Lille söte katt i fnatt! Du har tratt! Ja, ja, jag har något. Det mår inte bra. Du har tratt. Yes. Du får tratt. Här är ett baseballträ. Ta den. Nej. Försök mörda folk med den. Oh! Oj! Wow! Snyggt, figgidig! Snyggt, figgen! Syns på kartan.
Ja, men jaha, för att jag hade någon sorts... Ah, okej. Okay. Jag trodde inte jag hade men det. Men vad fan, du poppar mig ju! Once you pop, me. You can't stop. I popped your cherry. Welcome to the cherry poppers. Jag har ju... Jag har ju skjutit massor, men ni dör ju inte. Aj, skabbilabbidabb. Och vad nära du är då? Ja, men det här vapnet är skitdåligt av någon anledning. Den här pistolen är inte så här jättedrag i heller. Men det känns som att det är mer kraft i den än det här trattvapnet. Ja, här. Men jag träffar ju inte. Det är väl det som är det största problemet. Jag behöver något med massor med skott i, så att jag kan missa mycket. Jaha. Ja, figgen. Figgen! Ja, det är jag. Aj, alltså det här är helt sjukt. Du vill ju inte dö. Nej. Aj, aj, aj! Nu har jag inte mycket liv kvar! Nej, satan! Det kan gotcha! Inte, det har inte du heller vid det här laget, tror jag. Nej, men jag spånar ju precis. Jaha. Ja, det, jag tror jag har för dålig FPS. Det har du. Alltså, jag hoppar fram och tillbaka åt vänster och höger när jag springer med den här gubben. Jag hoppar ingenting. Nej, en gammal moster. Men gubben är ju seg liksom. Ja, men precis. Att den känns väldigt seg när man... Ja, men det gör den ju. Åh, nej. Sista skottet. Åh, nej. Åh, jo. Flasktratt också. Ja, du hörde det här först faktiskt. Mm. Va, fy fan, vad långt bort jag fick börja. Det gör du. Åh, jävlar. Där är jag. Det är fan att man får ska få fram de där äckliga små vidriga händerna när man ska byta vapen. Figgen, vad gör du? Fy fan vad nära du körde över mig där. Check. Och fy fan vad nära det var. Åh, nej. Ja. Jag kan inte skjuta någon. Inte skjuta på mig. Nej, men jag gör ju inte det, säger jag ju. Figgen, vad fy fan vad du jag kör. Kan inte skjuta på någon. Skjut mig inte. Nej, Figgen, du kör över mig. Jag lägger under däcket. Nej, kom tillbaks. Han tar dig. Det är också en lastbil. Nej, får vi fly? Fly i fältet och du lämnar trailern. Fan, vad snabbt det gick du. Au, jävlar. Här vart jag shottad. Är det läskigt när bilen kommer? Alltså in i helvete. Jag hade hoppats att man skulle komma över den där kanten där. Oj. Hörra, inte skjuta nu. Nu är det kaos. Ja, kul att jag fick ens röra hjulen på bilen. Det var roligt. Vilken fin parkering. Hjulen på bilen, han går runt. Jävlar vad fint lagg det var där. Var det lagg? Lagga till, jag står bredvid en bil som håller på och rullar. Åh, Figgen! Nej, ditt skat, barn. Alltså, det går inget bra för mig i första person. Nej, inte mig heller. Det går helt värdelöst. Gubben är så jäkla konstig och... Den är ryckig, tycker jag att den är. Ja, den är långt ifrån smooth. Jag har ingen minne av att det var så här när vi sniprar sist. Man kanske inte märker det när man sniprar. You are the winner! Super, era jävla trattar! Ha? Linden till polis! Ajolo! Jolo! Nu kör vi! Vi ska vara vändel! Aha, vi kör det på! Och dig med! Och så kör vi världens huset! För att jag har varit i körkort! Smack! Smackedack!